Hej, får jag erbjuda en annan resa? Åka bil istället för buss? Vi kör er hem. Vi kör dit ni ska. Jag vill till Anders Karlssons gata på Lindholmen. Okej. Okay. Säkerhetsbälte på. Ja, tack, tack. Bra benutrymme också. Till och med långa personer som jag som kan sitta i den. Vad trevligt. Den är en jättefin bil. Har du sån autofarthållare som håller avstånd och bromsar och har så här? Yes, det finns också. Är det så att det kommer upp krockkuddar på utsidan alltså? Ja, precis. Om man kör på en gående så för att skydda dem. Ja. Smart. Alltså jag gillar panoramataket här. Det är riktigt fräckt. Det är fräckt. Du lurar nog in mig i en Volvo-affär ändå. High tech. Flott liksom. Vad tyckte du om våran busskur? Den är jättefin. Alltså den är, man blir glad och det känns jättesomrigt i den här kylan. Det är första gången i alla fall jag ser den. Jag såg många bilder på annons och tidningar, men det är första gången som jag ser här. Och det är kul. Cool. Väldigt kul. Cool.